Thank you.
Vad var det nu andakten skulle handla om? Ja, just det, glömska. En sång som finns med i ett stycke som musikkåren spelar har som text: mitt i all min egen strävan, och hur ofta glömde jag att den kraft som är utlovad finns att tillgå varje dag. Vad är det för kraft det handlar om? Ja, det beskrivs i fortsättningen av versen.
Helge Ande, än du väntar att makten i mitt hjärta får. Andens makt, vad består den av? Ja, det är ingen despot som härjar i mitt inre, utan det är ett livgivande flöde genom den helige Ande. Guds flöde upphör aldrig. Vi kan däremot, kanske genom bekymmer och oro och upptagenhet, liksom stänga av kranen för tillflödet. Men den helige Ande vill påminna oss om att öppna upp, att ge den helige Ande tillgänglighet i vårt inre. Att vi tar tid för stillhet, för bön, för att eftertanken och samvaron med Gud ska leva och må bra. Även om vi skulle glömma vårt umgänge med Gud, så glömmer inte Gud oss. Det har han faktiskt lovat. Profeten Jesaja beskriver det så vackert. Och han jämför det med en förälder som möjligtvis, men inte sannolikt, skulle glömma sitt barn. Ja, hur mycket mer är då inte Gud den som ständigt kommer ihåg oss? Och hur gör han det? Jo, han har skrivit våra namn i sin hand. Ja, det är ju en bild som förmänskligar Gud. Men Gud själv förmänskligade ju sig i Jesus Kristus. Vi är ihågkomna. Sången avslutas med en bekräftelse. Vilken förmån, vilken ära tillhör mig. Allt jag delar får med Kristus, jag min lott ej mista vill. Nej, men det är ju klart, vi vill ju inte gå miste om denna stora förmån att vara Guds barn. Och skulle vi någon gång glömma, så vet vi att han inte glömmer oss. Da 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 da. Gud välsigne dig.
Thank you.